Jag ska flytta. Och det här kommer att försvinna, så att jag kände att vi kanske skulle kunna typ, jag vet inte, göra någonting. Så om jag typ klappar och sen boom är vi ett stort tomt vitt rum istället. För det låter ju kul. Allt det här kommer att försvinna. Jag hade kunnat klappa en gång och sen försvinner allting, men det orkar jag inte göra. Så jag känner vi... säg hej då till Rick Astley. Hej då Rick Astley. Och sen... från och med nu så kommer jag att vara... här. I det här rummet. Välkommen hit. Det här var egentligen första saken jag skulle göra när jag kom hit. Och sen så glömde jag bort det, så att... Ni har redan sett det här stället. Ni har sett min säng. Ni har sett den där boomboxen i bakgrunden. Rick Astley är kvar förresten. Det är lugnt. Det är lugnt. Men, vad kan man göra i det här rummet då? Ställ upp den här fläkten. Det blir ibland varmt. Men från och med nu är vi här i alla fall. Så hoppas det är okej okay med er. Okej? Okay? Så ser vi till att göra fler videor.